Du har inga pengar du fick en resa till Therese förut. Och då blev Therese så sur och sa, nej, det här leket jag med dig. Aldrig i livet som vi kom ut bestämd av sig. Ja, sen så var vi vänner. Vi blev vänner jättefort. Jag tror i grund och botten är man väl samma samma människa. Men man kanske bli lite klokare. Eller lite lugnare kanske. Ja. Man är nog ganska mycket sig lik egentligen. Tror jag faktiskt. Lite mer rynkor.